Att montera en ytterdörr är säkert ett moment som har skrämt bort många hemmafixare. Men titta här, du får tydligt visat för dig hur du ska göra. Jag tror att du klarar det. Vi ska ta och montera in en dörr. I det här fallet är det en altandörr. Det skiljer sig ju ingenting mellan en vanlig ytterdörr eller den här altandörren. Principerna är de samma. Det vi behöver det är naturligtvis en skruvdragare om man har en karmnyckel som passar till den. Eller så kör man då ett vanligt sätt till exempel där karmnyckeln följer med. Eller karmskruvar i lösvikt om du har många dörrar. Någonting att mäta med. Också naturligtvis det som är riktigt viktigt är att det blir rakt så då kör man med vattenpasset. När vi ska sätta in dörren så finns det lite hjälp vi kan få. Om ni kikar här så ser ni att här ska det ligga en spikläkt. Utanpå den så ska det då stå en stående panel. Det betyder att dörren ska gå ut i liv här. Den ska alltså vara helt jämns med det här. Då har jag satt upp två stycken reglar här. Och sen så kommer jag sätta en snedskrå där och en på andra sidan. Så att dörren inte ramlar ut utan att den står stadigt och fint. Och så hittar jag då perfekt avvägt på vattenpasset så det blir rakt och bra. Så där. Nu har vi någonting att jobba mot. Nu ska vi säkra den här uppe också. Och det gör vi med de här sidostötterna. Efter att vi har passat in dörren så låser jag den med ett par spikar så att inte den ska kunna sticka ur lod igen. Och sen är det dags att börja kolla lite grann för att skruva fast karmskruvarna. Sista karmskruven är på plats och det är dags att börja kolla om dörren inte skevar på sidorna. För det gör den kanske ibland och då får man rätta upp det med hjälp av vattenpasset och karmskruvsnyckeln. Karmskruvsnyckeln fungerar ju på det viset att med det mindre hålet så skruvar jag både själva skruven och den här hylsan i ett. Om jag vänder på den då har jag det större hålet och sätter i det. Då skruvar jag alltså bara själva hylsan och det betyder att dörren kan förflyttas inåt eller utåt. Och det är så man justerar dörren. Och det gäller att kolla hela vägen så att det inte blir buktningar i karmen då. För då kommer inte dörren att sluta tätt på ett bra sätt. Dörren är på plats, allting är rakt och fint. Principen är densamma, antingen det är en altandörr eller en ytterdörr. Här får du tips för alla tänkbara byggnationer, från golv till tak. Bara på fixartv.se.